filmer. Laget har köpt en fotboll till dig. Och där har man flesta skrivit sin autograf. Det är ett minne. För att du är en av lagets största kämpar. Och inte bara största kämpar. Du är en som alltid är 100% och alltid peppar alla andra. Och det är jättefina egenskaper. Och den här gången så blev ju priset kanske lite väl högt då. Men här har du en fotboll från hela laget. Var lite försiktig så att det är autograferna som petar ut. Ja, Wilmer, du står med bollen i handen, ja. Och vad säger du om det att få en boll? Ja, det är alltid kul att få det, men jag förstår, ja, det är riktigt kul. Fick goda vitsord där också för ja. Ditt sätt att uppträda på plan. Ja. Du kämpar och så. Varför har du de här egenskaperna, tror du? Ja, i vissa lägen kanske, men kanske inte alltid, men jag försöker. Ja, vad var det som hände under matchen då? Ja? Oh, det jag blev lite tokigt med armen där. Oh, ja, jag ramlade på armen 2 gånger så att det var inte så kul, men oh, jag fick sitta på sjukan i 3-4 timmar, men det gjorde ont förstås. Ja, det gjorde ont. Men då känns det väl extra kul så här, du är med på träningen, du kan inte vara med så mycket så, men du får den här uppskattningen där. Det... Hur kändes det när du fick? Ja, det kändes så... väldigt bra faktiskt. Ja, ja. Hur länge är du borta nu då? Eller kan du börja köra lite lätt sådär kanske? Ja, jag ska vara med på Stadium Sportscamp, men 3 veckor ska jag vara. Mm. Och jag har haft det runt en vecka nu. Mm. Så är det, ja. Men du är ju en fighter. Mm. Kommer tillbaka. Ja. En high five på det, va? Ja. Yes.